Därför till 9 Marcus Lindell Ålsa i en svart gul Opel har ett poäng. Och det är Stenhorn när han ska ner genom de här chikanerna. Men det är nummer 4 Niklas Lenin som har tagit hand om det hela. Det leder för nummer 25 Magnus Berg. På andra platsen så har vi Martin Lundqvist och inte Han stod i samma sandbolla som Jonathan var inne och besökte, men Oliver kom inte loss. Välförtjänt 7-poängare. På andra platsen har vi 89. Oliver Lundgren från MSK Hammaren som bröt sin förra körning. På tredje platsen Martin Borén från Kolsva MS. På andra platsen Nicke har varit på alternativet och har inte gjort i Molnberg. Måste in där i samband med målgång. Nu får vi upp en 6 i Sverige. Och där är det i samband med målgång. Det är en kamrat som måste göra det. Ja, det är en samverkning som en delta ligger. Det gör att han inte får fortsätta åka, men det spelar ingen roll. Så han får det i samband med målgång. Han får det i en poäng i alla fall. Vi ser hur det funkar där i Göteborg. Det är en fantastisk mål. Han får det i 3.